Varför vi står här och spelar in den här lilla filmen nu då, det är ju för att vi ska få en möjlighet att berätta lite vad du gör i projektet, John. Mm. Om vi börjar så här, vem är du? Ja, jättebra fråga. Men jag är John Jansson, jag jobbar som lektor på Ekonomihögskolan och arbetar just med digitaliseringsfrågor och företag. Hur man kan få ut nyttan, kan man säga, med sina digitala initiativ. Så det är väl jag, kan man säga. Och precis, och det är ju vi pratar om den här kopplingen då, att vi gör ju mycket saker i labbet. Vi har ju våra föreläsningar och workshoppar och sen de här labbdagarna. Och det är mycket teknik, mycket teknik då. Men då har vi pilotcasen, där vi går in och faktiskt hjälper företagen. Och det är ju den processen som du är inkopplad i. Det stämmer. Kan du berätta lite mer om den processen? Ja, just det. Och det är ju, alltså teknik är ju jättehärligt och det ni gör är ju så coolt. Men teknik för teknikens skull är ju inte allt. Utan det stora utmaningen är kanske sen att hur ska vi få till det här i företagen? Så att det faktiskt blir någonting utav det som i slutet ger ett ökat värde. Som kanske erbjuder kunden någonting mer, en ny produkt, en ny tjänst eller någonting som man då kanske kan tjäna pengar på i slutändan. Men hur ser den här processen ut? Om vi nu tänker väldigt konkret. Väldigt konkret så träffar jag i projektet företagen vid två tillfällen. I första tillfället så pratar vi om deras förväntningar på IoT och på att vara en del av det här projektet. Vilka möjligheter de ser, vad det är som driver dem till att göra ett sånt här initiativ. Vi pratar om innovation och konkurrenskraft. Ja, och många av de här när man pratar om innovation och sånt så blir det väl lätt lite fluffigt. Det kan inte vara så att man pratar om innovationshöjd och nya affärsmodeller och så då. Eller är det bara jag som inte är ekonom som tycker sånt där? Nej, vi försöker göra det ganska så konkret som det bara går. Och vi arbetar utifrån ett affärsmodellsramverk, kan man säga, tänk. Och sen så är ju företagen mitt i sin vardag. Mitt i det här IoT-initiativet så det blir väldigt konkret också. Vad är det för förändringar? Vad är det egentligen som man kan få ut och förhoppas få ut av sådana saker? Vad ser företagen för möjligheter? Det här är ju alla de vi har pratat med, företag som sitter långt fram på stolen, måste man säga. De är nyfikna och väldigt intresserade. Och det här med ny teknik verkar vara någonting som de... Det är inte första gången som många av dem jagar efter det. Så de ser ju att de kan förbättra det de redan gör. Det är en hel del som pratar om. Ja, men vi kan lägga till det här, den här tjänsten till våran produkt. Eller vi kan göra vår produkt mer attraktiv. Som är faktiskt oftast det som förekommer. Och sen så är det en del som pratar om att det här blir spin-off-effekter. Att vi kan ta fram nya typer av produkter och nya typer av tjänster också. Ja, och bara rent generellt. Vi har ju, är det 8 stycken pilotcase vi kör nu då. Finns det någon gemensam nämnare då? Eller är det för stor bredd på de här olika företagen? Men de kommer ju från olika industrier, kan man säga, olika branscher. Men det gemensamma kan man väl säga att de är just vad vi kallar i vårt tidiga forskningsprojekt framkantsföretag, många av dem. Och just det att de ser möjligheter med den digitala tekniken. Just det. Och det är att vara ett framkantsföretag, det blir man egentligen när man börjar söka efter och göra saker på nya sätt med ny teknik. Eller? Det skulle man kunna säga. Ja. Vi har ett inslag när vi träffas första gången där vi har ett frågebatteri. De quizar helt enkelt i första träffen och så tar vi temperaturen på deras digitalisering, kan man säga. Vi kryssar oss igenom ett antal olika påståenden utifrån ett visst ramverk och sen så får vi en översiktsbild av vad företaget står när det kommer till det digitala. Aha. Och här finns det en gemensam nämnare. Företagen har det vi klassar ett sammanhang som kanske inte alltid är så jättedigitalt. Men själva så tar man digitala initiativ. Mm. Själva är man intresserad av att göra någonting som kanske då för dem i framkant i sin bransch. Ja. Och när vi pratar om de här projekten så är det ju teknikbiten är ju väldigt central i alla våra projekt och sånt då. Och där... Där stöttar vi ju. Det är ju projektets mål är ju att stötta den här teknikbiten då. Men vad det gäller affärsmodellbiten då? Och digitalisering, var ligger mognaden i företagen generellt sett där? Och här skiljer den sig åt lite grann. Det gör den. Alla företagen är intresserade och nyfikna, ja. Men sen har man lite olika förutsättningar och lite olika långt hur man har kommit i sin digitala resa. Vi har företag som har
erbjuder digitala tjänster redan nu. Man erbjuder mjukvarulösningar. Mm. Medan andra företag kanske det är ett av de första initiativen som man då gör inom det digitala. Mm. Man kan såklart ha en hemsida och sådär, men det här lite mer verksamhetsförändrande initiativet så är det nästan det första. Om vi tittar på den övergripande målet med IoT, då brukar man prata högt och brett om att vi ska göra världen bättre. Vi ska se till att det ska vara vi skapar en bättre värld, en bättre miljö, bättre energihushållning, effektivare processer och så. Då kommer min fråga här. Hur är detta kopplat till affärsmodeller? Är det en tydlig koppling? Det skulle jag vilja säga att det är. När man pratar affärsmodeller så pratar man om vad gör företaget för någonting för att skapa ett värde? Mm. Vad gör man för att leverera en produkt eller tjänst? Hur organiserar man sig? Vilka aktiviteter gör man? Vilka relationer har man med sin omgivning och så vidare? Och det är det vi försöker fånga. Vad är det för förändringar i företagets sätt att agera som skapar värde som vi då kan möjliggöra med IoT? Precis. Vad är det för utmaningar IoT för med sig till företag som måste brotta ner för att lyckas med sin satsning? Så det är det vi försöker följa upp. När man för in ny teknik så är det klart att det kommer väldigt många nya utmaningar också. Ja. Det är saker man inte har gjort tidigare som man nu måste göra. Ja. Och det är teknik som man kanske inte riktigt har full koll på själv som man då ska underhålla, uppdatera. Man ska se till så folk kan använda den. Och det här är klart, det är flera stycken utmaningar längs vägen här som man måste som företag brotta ner. Mm. Så nej, men när man som i det här projektet kommer in, laborerar, få hjälp till att ta sina första steg. De har bara börjat resan. Sen kommer det här vara såklart ett pågående. Att skruva på organisationen, skruva på sina processer, utbilda sin personal. Kanske till och med utbilda sina kunder för att se värdet i det nya som man då kan leverera. Mm. Men om vi återkopplar till det här med quizandet här. För det är ju jätteintressant här då. Det är en quiz i början, är det en quiz i slutet också? Absolut. Ja. Så det första tillfället så pratar vi då konkurrenskraft, drivkraft, innovation och den digitala temperaturen. Mm. Där quizar vi. Och det andra tillfället försöker vi fånga, okej, hur blev det nu då? Vilka var utmaningarna? Vad har ni behövt förändra? Vad är det saker som inte blev som ni hade tänkt er? Och där kommer vi också göra ett quizande till att se precis det här. Vilka delar i en affärsmodell är det som ett företag utmanas i? Mm. Vart ligger de stora förändringarna och var ligger de stora nyttoeffekterna att hämta hem? Skulle man kunna säga att vissa företag som vi har pilotcase med är mer intresserade av affär och andra av teknik? Eller? Jag måste nog säga att de flesta kommer ner till affären. Ja. De landar där. Varför gör du detta? Ja, men vi ser en möjlighet att skapa en konkurrenskraft. Mm. Vi ser att vi kan bli först inom vår bransch med att koppla upp de här vågarna. Mm. Vi ser en möjlighet att vi kan erbjuda en ny produkt i en ganska så konkurrensutsatt situation. Mm. Så jag skulle säga att alla kommer ner till den diskussionen. Precis. Sen såklart så är det ju teknik är ju roligt och intressant. Ja. Så man är ju fascinerade utav möjligheterna med IoT. Mm. Och vad det kan göra. Och efter att ha träffat er i labbet är man ju helt galet inspirerade. och ser hur mycket potentiella nyttoeffekter som helst. Mm. Så visst, båda delar finns där. Men end of the day så vill jag nog säga att alla pratar utifrån sin verksamhet och möjligheten att göra någonting bra